Nu ska jag visa ett kul sätt när man vill laga lunch till sig själv. Sötpotatis i brödrost. Lägger ni skivad sötpotatis i brödrosten. Och så får man köra några gånger tills den får lite färg. Så där, då var den klar. Och den här är jättegod att lägga på avokado. Fetaost. Koriander och chili flakes.